sitter väl lite grann av det, bara en liten del av Erlings samlingar här. Det är väldigt mycket noter som han skrev ju så mycket saker för er som studerar hos honom. Absolut, jättemycket. För varje elev, det finns hur mycket som helst. Han måste ju ha lagt ner enorm tid. Ja. Han måste ju ha brunnit för det här verkligen. Absolut. Och det är så kul, han samlar ihop många sådana här kompendier. Kompendium för musikskolans dragspelsläger. Det var inte då lite heller, då få dagar. 7-13 juni. 82. Ja. Det måste vara på sluttampen, du var med. Ja, men. Och här har vi, här är det från 84 ett program. Och det var många program. Ja. Och jag kommer ihåg så väl, för han hade den här, skrivmaskinen hade det här typsnittet, ja, det med. Kommer du ihåg det där? Ja. Med skrivstil. Ja, skrivstil, lite halvskrivstil. Ja. Så han skrev allt på en skrivmaskin och så allt handskrivet. Ja. Och här är du med. Ja. Och han tog ju med oss ner till sin studio som låg på Bondegatan där nere. Och det här. Där han målade och där han hade oss, vet du. Och det här är ju ett foto från det då. Ja. Med du, Anders Friberg. Ja. Och Erling där. Ja. Ja, fantastiskt. Och här är både du och Anders Friberg med och spela. Ja, med. Vi körde väl någonting med, vi spelade nog lite Tchaikovskis. Ja, just det, och Bach. Och lite Erling-grejer. Ja. Och här är ju lite grann av de här sakerna som är till och med Yesterday. Ja. Han skrev ju otroligt mycket. Han skrev ju visade just bildens ängar. Ja. Just för varje. Det är så kul att sitta och bläddra. Visa från Rättvik. Ja. Lite bra. Visa från Ångermanland. Ja. Dragspel 3. Dragspel 3. Bara det. Ja. Och här som Kissekatt. Vårterminen 79. Akkordeon, melodibas. Mm. Det är massor med såna här små korta melodier som han har skrivit. Otroligt intressant. Och som sagt, var också de här bilderna. Det här är ju också kul med syskonen. Ja. Vi kan ju hålla fram där lite extra. Där har vi Kalle och så Ture och Gösta och så lillebror Erling. Jättekul. Och här är en ungdomsbild. Det är Kalle och Erling. De höll ju ihop i vått och torrt, de här herrarna. Så kul. Och den där bilden tycker jag är lite kul. Då har han ju Birgit med, sin fru Birgit. Hon var ju vokalissa. Och där han hade ju humor också, Erling. Ja. Så han var inte rädd att spexa till. Nej. Ja, det är härligt. Och så kul att de här grejerna får finnas i våra samlingar, verkligen. Absolut. Samlade på ett ställe. Ja. Det är jättebra. Så bra. Så bra. Verkligen. Ja, hörni, nu är vi verkligen på dragspelshistorisk mark. Som ni ser här bakom, Spelmansvägen. Som är den här branta backen rakt upp mot gamla E4 här vid Lungvikstrand. Som ligger rakt över älven från Kraforset. Och vi har legendariska Sandöbron i bakgrunden. Och här växte Karl och Erling Grönstedt upp. Karl Grönstedt föddes 1912 och Erling Grönstedt föddes 1923, vilket innebär att Erling skulle ha fyllt 100 år i år.
Och som sagt, här uppe växer de upp. Och ni ser det här lilla gula huset som Erling gjorde till sin ateljé, för han målade ju också väldigt mycket, framförallt på senare år. Och här har det varit musik i alla tider, och i varenda gård här spelades det dragspelsmusik på den tiden. Och bara någon kilometer längre upp här, där växte Hans-Erik Näs upp. Och dit flyttade André Walter i början på 30-talet och bodde hemma hos Hans-Erik Näs i många år. Så här har det verkligen ljudit dragspel. Och som sagt var, Ångermanälven, dragspelsälven, eller dragspelets Mississippi, som vi också ser här i bakgrunden. Den kan ju inte ha gett annat än en enorm inspiration. Och Esbjörn Färm som står här bredvid mig, som var Erling Grönstedts förnämste elev. Han, du har ju också varit här många gånger. Jo, jag har varit här några gånger och hälsat på Erling. Dock var jag mer i Stockholm vid hans sommarställe ute på Värmdö. Men här har jag också varit. Och som sagt var, det var ju här allting hände, och de var ju fyra bröder. Det var Kalle, Ture, Gösta och så Erling som kom sist, lillebror Erling. Och som på den tiden då, det är ganska fascinerande, då fanns ju varken stora eller lilla Sandöbron, utan då fick de ju ro över här, över älven. Och på vintern hade de, gick de ju på isen, men då hade de ju en isrämna också där båtarna gick på vintern. Och då har ju de berättat många gånger att då fick de ju lägga ut en stege. Så de gick ju över isen på den där stegen, och det var många spännande äventyr.